Ja, men jag skojar bara allihopa. Hej allihopa! Vi drog tillbaks med en ny video. Yes! En till sån här video. Hur mycket regn ska det vara? Del 2. Jag gjorde en sån för 2 månader sedan. Så det känns bra. Fast nej, det känns inte bra. Det har regnat fruktansvärt mycket nu idag. Det känns som det aldrig kommer sluta regna. Hur mycket regn ska det vara ens? Nu får vi. Ena dagen så är det sol och ena dagen är regn och sen ena dagen är sol och ena dagen är regn. Ni fattar, så himla jobbigt. Och sen i flera dagar så är det regn. Jättetråkigt. Vädret kan aldrig bli sämre. Det här är sämsta maj månaden på länge. Med vädret. Jättetråkigt. Men snart ska det bli varmare så det känns riktigt bra. Ni kan se hur vädret ser ut ute. Om ni nu ser att det regnar smådroppar lite. Om ni nu ser. Det är blått ut så tråkigt. Yes. Men jag hoppas att vädret blir bättre snart. Och där hänger post och bilderna och klockan. Ja. Och planschen. Ja. Men oj, vad hände? Ja. Ja, men gilla. Kommentera. Prenumerera. Och sen på ring. Klockan bling bling bling. Så missar ni aldrig nästa video. Och så hörs vi en annan dag, kanske senare, jag vet inte. Vi får se om jag hinner eller har lust. Jag ska ändå stänga av vid 11-tiden så. Ja, vi kanske ses. Ja, snart. Vi får se. Då ses vi i nästa video. Se på ringklockan, dela och prenumerera och allt ni vet. Ja, så ses vi i nästa video. Hej då, ha det bra, hej då.